Ja, det blir bra. Precis så gör vi. Ja, säg mig, min sköna, han var visst här i morse, va? Vem, Figaro? Ja, vad sa han? Jag vet inget. Vad sa han? Ja, han pratade på om ditten och datten, om den senaste modeflugan och om dottern som var mycket, mycket dålig. Alltså, det tror man. Vet du vad jag tror? Jag tror han var här med ett svar på lappen som du tappade. Som jag tappade? Ja, det är egentligen en lurade bedraga. Jag kom visst på något. Hon rådde. Och den här bläcken, det kallar jag bläck det. Bläcket? Mm. Ja. Jag brände fingret och var tvungen att svalka det och då blev det bläcket. Det fattas ett ack. Ja visst. Jag gjorde en strutkarameller till Figaros sjuka dotter. Åh, så är det. Hur kommer det sig då att bläcket på pennan fortfarande är fuktigt? Vilken djävul. Penna. Jo, men jag målade en blomma på mitt broderi. En blomma. En blomma? Ja. Ni försöker, lilla fröken, men ni glömmer jag, doktor. Ni försöker, lilla fröken, men ni glömmer jag, doktor. Får jag råda er, min duva, lär er ljuga med finess. Lär er ljuga, lär er ljuga. Men jag råder er, min tyva, lär er ljuga med finess. Lär er ljuga, lär er ljuga. Men jag råder er, min tyva, lär er ljuga med finess. Ja, jag råder er, min tyva, lär er ljuga med finess. Ni försöker, lilla fröken, men ni glömmer jag i doktor. Vill jag råd till min bror, där är jag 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 min bror. Vid att lycka karameller, Sinatra, det är klart jag.
doktorn har ett bra recept. Doktorn har ett bra recept. Los asesinos, los asesinos, los asesinos, los asesinos.